Ja, snart är det dags för en ny säsong av Playmakers. 27 november är det dags för det. Och då handlar det om fotbollsfruar den här gången. Hur är det att leva sitt liv nära idrottsproffsen? Nära vinster och förluster och bra humör och dåligt humör. Lade jag till nu rent privat. Så kan det vara. Ska vi kolla lite? Ja, det tycker jag vi gör. Och sen skrev Micke till mig på Facebook. Han hade långt hår och såg ut som en italienare. Jag bara, vad är det här liksom? Det var min första tanke. Men sen så, när jag gick in och kollade på hans bilder lite mer, då var jag såhär, Alltså det här gillar jag jättemycket. Och det här är väldigt häftigt. Det är swimmingpoolen som kommer där. Nu skulle jag verkligen kunna se oss. Verkligen. Jag tror vi är två starka personligheter. Som har ganska starka viljor, så att jag gillar ju att planera och kontrollera, liksom, vara delaktig i allt, och du? Jag är kär. Och här sitter ni välkomna hit, Josefin Lustig och Elin Wass. Tack. Det finns någonting i mig som är lite så här, gud, att ni sitter här och är någon för att ni är någons flickvän, så att säga, och fru. Men det har inte ni några problem med i den här rollen. Är jag fördomsfull? Nej, men det är väl klart att nu får ju vi också vara i centrum och visa vår vardag. Mm. Så det är jättekul. Det är rätt mycket jobb och en så här vital funktion också, att leva med en elitidrottare. Ja, gud ja. Mm. Men jag har fortfarande mitt eget liv. Min egen, alltså jag försöker liksom göra min egen grej så mycket som jag kan. Mm. Du är designer? Jag har mitt företag, jag bloggar, jag pluggar till PT. Och så har jag två barn, så jag har att göra. Är det viktigt att hålla sin egen identitet? Ja, men lite. Alltså, det är svårt också, beroende på var man bor, vilket land man bor i. Men nu är det ganska okej för mig, för att jag bor i Skottland och det är liksom engelska. Så det är lättare för mig att... Men om 2 minuter kan du bo i Turkiet eller någon annanstans. Så ser ju villkoren ut. Ja. Är det lätt att finnas i de villkoren? Det kanske du kan svara på. Vad har du flyttat? Du var i... Vi har ju varit runt en hel del. När jag flyttade ihop med Oskar så bodde han i Holland. Så där bodde jag ett halvår. Och sen flyttade vi till Sicilien och bodde där ett halvår. Och sen till Gera. Och nu är vi i Aten. Så det är klart, det är ju otroligt mycket jobb. Men bara det att få en fungerande vardag och få allt att funka. Ja, hur involverade är ni i bakgrundsjobbet så att säga, när det gäller idrottskarriärerna för era män? Jag skulle säga att vi behöver en stor del. Ja, gud ja. Man är ju ett team och vi behöver ju varandra för att det ska funka. Har ni gått till VM? Känns det så? Ja, det är klart. Ja, så känns det. Om det hade skitit sig då, hade de varit sura då? Ja, det är klart att de hade varit besvikna. Ja. Sura fråga. är det jobbigt hemma när det är förlust? Inte så mycket, för eftersom att vi har barn, så att det brukar liksom vara att han lämnar det där. För det mesta. Men ni har egna karriärer och liksom driver det också, och inte bara är fotbollsfruar, även om ni presenterar så i det här programmet. Men då undrar jag, när ni möter andra kvinnor, för ni är ju, tillhör ju ett gäng, eller ni hamnar ju ett gäng av andra spelarhöster, är det olika beroende på vilket land man kommer ifrån? Vad svårt. Alltså det är ju, jag tycker att det är okej för vissa, alltså att man inte gör någonting. Jag tycker att det ska vara okej för folk att bara, nej men jag är hemma för att jag kan och jag njuter av det. Men många tycker att det är liksom, ja, ni bara glider på ett bananskal liksom. Men... Har ni samma hierarkier? Alltså nu, granen är ju kapten, han står ju lite över. Och så här, har ni den, följer det här? Nej, det ska jag inte säga. Nej. Absolut inte. Jag tror vi tjejer, oavsett så är vi ju i samma position och ja, men vi finns där och stöttar varandra. Och, ja, men sen är det kul när vi väl kan ses och ja, men få snacka av oss lite. För när vi ändå då är med om samma saker så kan man ju också relatera. För kanske familj och vänner kanske inte alltid kan göra det på samma sätt. Så jag tror
Nej, definitivt. Men ni finns på sociala medier också. Och du har ju varit upprörd för att du fick ta så mycket skit för att din man sa könsord på fotbollsplanen också, eller hur? Ja. Ja. Vad vill du säga om det? Fick du ta skit för det? Ja, de drog in mig och mina barn i det. Vilket jag inte förstår. Men jag har liksom gjort ett blogginlägg om det och sagt vad jag tycker och tänker. Så. Ja, vad tycker och tänker du då? Nej, men jag har pratat med Micke om det här. Och, alltså, han vet ju att det är ett fel ordval. Mm. Och så är det. Och han menar ju liksom inget. Men är det vanligt att ni får ta beröm om man vinner matchen eller tar skit om man förlorar matchen? Eller? Alltså, vi får inte beröm om de vinner matchen. Absolut inte. Det borde ni få då, ja. Om ni är team. Ja, ja, men lite så. Ja, men ska vi ta skiten så ska vi få beröm också. Det tycker jag är rimligt. Det är helt rimligt. Mm. Ja. Vad roligt. Den 27 alltså så är det dags för premiär på Playmakers. Och då följer man. Det har varit roligt att vara med. Ja, det har varit jättekul. Jag har ju också lärt mig mycket om mig själv under den här resans gång. Och det är lite kul att filma sig själv. Vad lärde du då om dig själv? Nej, men man ser ju sig själv från ett helt nytt perspektiv. Ja. Och, ja. Mm. Var det bra? Jag tror det. Jag hoppas på det. Jag får väl se det 27. Ja, vi får se. Det ser vi fram emot. 27, alltså, Playmakers kan ni titta på.